shit. Då kör vi hörni. Trycker vi på lite lagom. Naja, så händer det här. Lagom tryck så man märker att man har en 20 meter fram till täten. Det går så bra. Flyt med bra. Härligt. Täten passerar målportalen precis just nu. Så om man inte ser, man ser 100 avatarer samtidigt. Men då har man en liten hum om var de är någonstans. Men det går lugnare längst framme nu. Nu börjar liksom folk inte vara lika angelägna om att accelerera där framme. Utan nu börjar de ordna in sig. Så nu vila liksom i fronten. Och försök att bara drafta med. För det är fortfarande platt i några meter. Mycket bra kört. Härligt. Det är ingen SZ längst fram och öka farten. Sitt med så vi kommer upp i SS så kommer det att gå bra i SS. Mycket bra jobbat. Bra Daniel, bra Jocke. Bra Johan Westerlund, Johan Wiklund, Mats Nilsson. Kanonbra hörni. Riktigt bra start nu. Jämnt och bra tryck och sen så ska vi se vad som händer här i SS. Nu svänger vi vänster och så ska vi in i SS. Jag är framme och kollar lite men det är ingen SZ längst framme så vi försöker att sitta med så bra som möjligt bara. Bra Jocke. Mycket bra. Bra draft där. Det kommer att lugna ner sig betydligt sen. Så nu har man jämnt och bra tryck. Och det här är riktigt bra. Det är lika jobbigt för alla konkurrenter. Så jämnt och bra tryck. När det går ner för här nu så kan man skruva ner tempot lite. Men innan man är längst nere så kan man börja trampa igång igen. Så nu kan du trampa igång Jocke. Så får du med dig lite extra fart upp för. Bara lite lagom. Inte för stora utsvävningar liksom i vattskillnader. Utan lagom. Då ser du sugs med framåt. Och så vilar du lite nu. Och så trycker du till lite lagom upp för. Så att man får in den där rytmen. Så hänger du med. I dynamiken i klungan liksom. Utan att stressa. Här är det lite mer platå. Bra. Mycket bra. Det börjar spricka av så att jag ser nu att det spricker av lite grann. Vi ska se så vi får med. Fille Sundin ligger lite bakom där. Ja, Tom ligger lite bakom. Vi ska se vilka vi får med. Bra jobbat. Kämpa på nu hörni. Vi tar med första klungan här. Bra. Härligt Mats. Tryck till där lite granna. Bra Mats. Ja men det är bra, du ligger med. Bra hörni, kom igen nu. Bra, upp för här nu. Bara lagom och så kommer belöningen på andra sidan. Kommer belöningen. Så flyt med nu, kämpa på tills ni har kommit rejält ner. Bra, det är Mats. Det är Östrand där bak också ja. Precis. Så där slänger vi ut en ride on där ja. Bra, så ja. Och så nu sitter ni med långt fram i klungan. Då är ni trygga, då kan ni vila rejält. Sitter ni med i svansen så får ni bara fortsätta trycka lite så ni inte råkar hamna bakom någon som är helt slut. Mycket bra kört. Härligt. Nu trycks klungan ihop där framme så ska vi se vilka vi har med. Bra, försök att hitta, om ni sitter i första klungan nu, försök att hitta lite tid för att vila. Försök att hitta liksom, våga snåla lite till på vatt. Så att ni ligger jämnt och bra på en vatt som håller er stabilt i klungan. Härligt, för att
Man vill inte falla bak längst bak nu, för efter Italian Village så går det upp för lite granna i två omgångar efter vattenfallet här. Men vi ska försöka att få komma in nu. Titta på översiktsbilden så ser ni hur ni ligger till. Så jämnt och bra tryck. Jag följer Jocke nu. Bra Jocke. Du ligger jättebra Jocke, så du behöver inte stressa framåt. Du behöver inte stressa framåt, utan jämnt och bra på 300 watt kommer räcka gott. Jämnt och bra på 300 watt. Bra, så bara flyter man med på optimal draft. Du har redan optimal draft här. Så jämnt och bra. Inte, du kör nästan lite för hårt nu Jocke. Bra, jämnt och bra på 300 istället för 400 watt. Mycket bra. Så ska du få vila på andra sidan höjden här alldeles strax. Inte med så bra i första klungan. Jämnt och bra tryck. De höga vatten kan vi trycka upp för backen sen istället. Nu ska vi verkligen snåla och våga snåla. Liksom jämnt och bra på 300 watt. Riktigt bra. Fortsätt bara snåla. Bra Jocke, 300 watt. Det räcker. Du sitter med i klungan liksom. Så jäkla bra. Så bara jämnt och bra över krönet så att du känner att du sugs in på dem framför. Och sen är du safe om 5 sekunder. Sådär ja. Nu kan du börja avta med trycket. Så kan du vila lite. Bra Jocke. Du har sån superdraft här så det finns ingenting som kommer att göra att du släpper liksom. Du bara sugs med så jäkla bra. Skitbra backe. Bra Jakobsson. Man går in mitt i klungan så man känner att det är som bäst. Ja men alltså nu kan du, här Jakobsson kan du komma upp, trycka på lite bara. Bara lite mer så här 320 någonting. Bara för att få bra tryck upp för. Men sen är det platt uppe på bron. Så här kan man ta det lugnt. Här kan man ta det lugnt igen, men då har du liksom säkrat att du inte råkar tappa någonting bara för att det är ganska brant upp på bron. Men här, okej, hörrni, tät klungan. Nu är det 500 meter kvar till backen börjar. Vi ska förbi bensinstationen framme till höger. Den indikerar att där börjar det gå lite svagt upp för. Backen är en minut. Jag kommer att räkna ner åt er och hjälpa er med backen. Så att vi ska ta backen, men bli inte för ivriga, utan lägg er i mitten av klungan ungefär och låt konkurrenter gå fram och drafta, för ni har hög hastighet, 45 km i timmen när vi går in i backen. Så bara flyt på nu och så sakta sen när ni känner att det börjar bli uppför, då skruvar ni upp trycket i pedalerna så att ni får med lite mera tryck hela tiden. Riktigt bra kört. Här går vi nu in i backen. Så då lägger vi oss på ett tempo som vi kan hålla nu i 40 sekunder till bara. 40 sekunder till bara. Riktigt bra kört hörni. Jättebra jobbat. Härligt. 30 sekunder till. Jäkla bra tryck. Riktigt bra. Det här klarar vi. 25 sekunder kvar. Snart är det bara 20 sekunder kvar nu. Härligt. Kanonbra. Kom igen nu. Fortsätt att tryck. Mycket bra tryck nu. Härligt. Jämnt och bra. Jag räknar ner åt det nu. Vi ska över krönet. Så jäkla bra. Ser jättebra ut Jocke. Riktigt bra kört. Jämnt och bra. Nu är ni... Har ni ryggar några 2-3 rumpor i bredd så lägger ni och lås er på dem som är framför. Lås er på dem som är framför och häng med dem framåt. Jättebra. Riktigt. Låt det vara långt och utdraget. Bli inte för stressade. Ligg bara i rygg på någon som ser stark ut. Och så flyter ni med framåt. Tålamod. Bra. Jämnt och bra tryck. Det kommer att tryckas ihop. Mycket bra. Låt någon annan gå fram och ta fartvind. Kanonbra kört. Bra Jakobsson. Där kickar du till om du vill gå upp i rygg på den framför. Annars så väntar du in så de andra får dra istället. Ja, du kan med fördel nu vänta lite så att någon annan får gå fram och dra. Bra, där ja, så. Snyggt, så låter du de andra dra istället. Det kommer många bakom Jakobsson där. Häng på dem nu. Riktigt bra, det här tog biljetten fram nu. Och det kommer ännu fler bakifrån som är med.
Häng på den tempoökningen som blir nu bara nedför. Och så kanske du får tillräckligt med fart nu, Jakobsson. Så häng med, häng med. Sista ryck nu. Och så tryck på nu. Nu ska jag hjälpa dig. Så att du trycker på rejält, Jakobsson. För det här är sista chansen fram nu. Så tryck på rejält för att accelerera fram. Och så katapulterar du förbi. Så att du hänger på den framför. Och så kommer du fram ett tag till. Härligt. Fortsätt, fortsätt. De trycks ihop där framme nu. Nu har du den. Kommer du ikapp nu så kommer du komma med. Härligt. Upp över krönet. Då är du i rygg på dem. Kom igen nu. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fy fan vad bra jobbat. Nu vilar du. Vila, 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 vila. Vila, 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 vila. Så jävla bra kör. Vilken räddning. Det där kan ha varit sista biljetten fram liksom. För det här kommer gå snabbt i det här gänget. Så bara jämnt och bra tryck på 220 watt. 220 watt. Jävlar vad snyggt, Jakobsson. Vila, försök att bara jämnt tryck som möjligt. Riktigt, riktigt bra. Flyt med upp för, du kommer snart på platt och ner för här nu. Ner för igen här, så då hänger vi med över krönet. Bra, shit vad bra. Otroligt bra kör. Måste jag klunga i. Ja, jag vet. Det kommer snart riktigt, riktigt mycket nedför, Jakobsson. Så du ska bara upp till King of Mountain som inte är mycket upp för allt. Du kommer se toppen där framme nu. Där ser du toppen. Så nu ska vi bara njuta av att åka med draften. Vi behöver inte göra något ingenting. Det är inga bonuspoäng. Det är bara att följa med det här gänget. Och titta på översiktsbilden. Du hade inte kommit i kapp om du inte hade gjort det där rycket. De kommer aldrig i kapp bakom. Så sitt med bara över krönet. Och så kommer vi få vila hur mycket som helst om 20 sekunder. Så häng med bara. Häng med. Bara 10 sekunder till. Tryck till 10 sekunder till så är ni safe. Både Westerlund och Jakobsson. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan ni vila. Vila, vila, vila. Ner i supertack. Ner i supertack. Vila, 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 vila. Vila, vila. Ner måste upp till 57. Ja, men det är lugnt. Det är 65 nu. Och ni kan vara, är det 65? Ja, ni kan vara kvar i supertack ifrån klungan nu. Var kvar i, alltså, eller var kvar utan att trampa någonting. Och så går man ner direkt. Titta ja. Vad bra. Så jäkla bra. Ja. Vila, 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 vila. Nere på bron, innan ni kommer ner på bron kan ni trycka 100 watt. Det är fortfarande ett tag kvar. Vila, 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 vila. Här kan ni trycka, nu kan ni bara 100 watt eller något sånt där. 100 watt. Och sen om man vill sluta trampa kan man göra det igen. Men det är bara den lilla biten här så det spelar ingen roll. Vila, vila, vila i klungan. Och det betyder typ 200 watt här nu. Max. Kanske 150 watt räcker gott. 150 watt räcker gott. Vila, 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 vila. Vila, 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 vila. Fy fan, det kommer aldrig gå så här tufft igen. Utan det här var det tuffaste varvet med mest starka åkare. Nu kommer det vara mera frågan om att vara punchy när det gäller. Och sen sitta med mindre klungan. Vila, vila, vila. Fy fasen vad bra kört. Nu ska vi se vilka vi har med här. Alltså. Grymt bra räddat där. Det var det värsta. Det var den bästa solobryggningen jag sett på länge. Alltså. Du bryggade 4 sekunder själv, Jakobsson. Vila, vila, vila. Gå inte för långt fram. Passa på att vila. Härligt. Det här är så underbart skönt att få varva ur mjölksyran här lite grann. Jakobsson är också första klungan. Jag ser inte. Jakobsson är med i första klungan också. Lundberg är med. Lundberg, ja. Ja. Och Mats med. Jajamän. Daniel, Jakobsson, Mats Nilsson. Så jäkla bra, Mats. Suttit med så rutinerat och bra. Och jag koncentrerar mig lite extra på Jakobsson då, så att han fick chansen att hänga med på ett klungan. För det är inte kul när tåget går annars. Så jäkla kul. Bra, Mats. Westerlund är med också. Mycket bra.
Marcus är med, han kör i landslagskläderna. Bra, flyt med. Längst fram så är det just nu en italienare, Leone. Han trycker ju ganska högt, 4,2 watt per kilo. Han får ju ingen ride. Ja, jag vet. Han är åker. Men strunta i honom. Strunta helt i honom. Och så Marcus är nu framme och drar lite på 3,3-3,2 längst fram. Men ni ska bara njuta av draften. För det här behöver man inte ligga på någonting högre än plats 20. Plats 20 och framåt så är man hur safe som helst. Alltså man kan gärna ligga plats 23-24 också. Det gör ni ju så bra nu, hörni. Bara man ligger där och känner att man följer med dynamiken. Härligt. Ja, den är så svår att hitta. Ja, jag förstår Mats. Grymt bra. Känn liksom hur, när det går över krönet så har man lite lagom tryck. Lagom tryck över krönen. Och sen så fortsätter man att trycka lite när det börjar gå nerför. Men sen vilar man lite. Och sen nu när man är längst ner kan man trycka på lite igen då. Så att man får de här mikrovilerna liksom. För annars så kommer man bara längst fram om man trycker på hela tiden. Så att passa på när det går nerför eller höga hastighet. Då slappnar man av lite till. Så man precis in i en backe och då kan man möta med lite tryck i pedalerna. Riktigt, riktigt bra kört hörni. Såja, vila nu lite granna. Så ska vi ta fart in i backen nu. Låt konkurrenterna gå fram. Låt konkurrenterna gå fram och trycka på. Och nu kan ni börja skruva upp tempot lite för att få en bra ingång i backen. Men ni behöver inte komma längst fram. Utan lagom är bäst. Lagom är bäst. Var lite kyliga på 350 watt eller 300 watt liksom. Låt några konkurrenter sticka. Ni behöver inte upp i rygg på dem. Släpp förbi några till konkurrenter över krönet. Chilla. Vila. Mycket bra. Vila redan. Vila nu. Vila. Mycket bra. Bra, vila nu. Det är nästan så att man kan sluta trampa här liksom. Vila. Flyt bara med. Riktigt, riktigt bra kört. Så ja, lätt. Bara 100 watt eller 200 watt för att flyta med. Låt konkurrenterna gå fram och dra. Nu ska vi vila oss och sänka pulsen riktigt, riktigt mycket till nästa stigning. Och vi klarar det här. Och nu kommer det gå ännu lättare här upp efter Italian Village. Så passa på att vila nu. Bra. Bakomvarande klunga är 23 sekunder bakom, eller 24 sekunder bakom. Så att det är den här klungan som är tätklungan. Det är den här klungan vi ska sitta med. Några kommer att droppa av, men det är inte ni som kommer att droppa av. Och nu då, när vi nu vet hur den här backen går upp i två delar, så ska vi inte vara för heta på trycket här, utan vi ska hålla så jämnt och bra tryck som möjligt. Jämnt och bra tryck utan att komma längst fram. Ja, det gjorde jag. Ja, men jämnt och bra. Det är bara vara kvar där. Om det är uppför så kan man vara kvar, men man låter konkurrenterna få gå fram. Mycket bra, Mats. Ja. Så ja, och så är det platå liksom, och då är det ännu bättre draft här. Så bara flyt med. Det är ingen som sticker i klungan, det är ingen som sticker uppför nu här, utan man har lugn draft, jämnt och bra tryck i pedalerna. Ni vet att det är lika mycket nedför på andra sidan om den här kullen, och där är det ruskigt härligt att ligga långt bak i klungan. Mycket bra. Bra Lundberg, du behöver inte komma fram för långt Lundberg. Vila, passa på att vila lite.
Ja, det är lugnt. Det är 20-30 watt. Ja, jag vet. Jag ser det. Det är ändå, det är så skönt att bara av princip träna på att lägga sig rätt. För att rätt vad det är så vill man vara med och liksom komma bakifrån i full fart. Och liksom ha ännu flera framför er. För även om ni inte tror att ni är längst fram ibland när man ligger 3, 4, 5 så kanske man är längst fram och tar all fartvind. Och så bara swishar alla om och då blir det onödigt stresspåslag. Här kan man ta lite lagom fart uppför. Ni märker att det är ändå 4% uppför här. Så att det är en liten knick och så räcker det så att man bara känner att man fick med sig farten på bron. Sen är det helt platt här nu. Riktigt platt och fint. Så vila. Jättebra kört hörni. Sänk pulsen några slag till nu genom att hålla jämnt och bra tryck. Och snåla lite med watt. Riktigt, riktigt bra kört hörni. Och nu kommer bensinstationen på höger sida och det betyder att segmentet börjar. Men bli inte för stressade än. Låt konkurrenterna dra upp fart. Det är som i Libby Hill liksom. Vi går inte upp i branta direkt utan de andra får gärna vara framme och dra i 35 km timmen. Men nu kan vi skruva upp tempot så vi hänger med i den. Inte för stressat utan skruva upp tempot lagom. Och så bara kör vi en till dragning upp för nu. Jämnt och bra upp för. Ja, fan vad starka ni är. Riktigt härligt SZ. Och ni behöver inte svara på enskilda utbrytningar utan ni ska ligga med. Ni ska ligga med kring plats 15 ungefär eller något sånt där. Det är bara bra om det är flera framför er för det är fortfarande draft när ni kommer upp. Härligt jobbat. Nu tar vi i backen där som brantas men inte för mycket så vi bränner oss. Lagom upptryck här nu. Lagom tryck upp här nu. Härligt. Shit vad ni är starka. Riktigt, riktigt bra. Lagom tryck uppför. Vi fortsätter uppför i 25 sekunder till. Kom igen nu. 20 sekunder till. Och så lägger ni er på rulle på bakom andra. Ha alltid konkurrenter framför er. Mycket bra. Nilsson och Jakobsson, ni har många bakom er. Så var inte stressade. Jämnt och bra tryck bara. Jämnt och bra tryck. Mycket bra. Låt konkurrenterna gå fram och dra. Ligg bara. Gör ingenting om ni släpper några meter på konkurrenterna. Låt andra konkurrenter gå fram och dra lite. Så där ja. Häng med konkurrenterna. Jämnt och bra tryck nu. Bra Mats. Kom igen nu Mats. Du är grym Mats. Det är bara 10, 9, 8, 7, 6. Kom igen Mats. 5. 4, 3, kom igen nu, kicka till det så kommer du in i botten. Jajamän, kicka till bara. Så jäkla bra. Härligt. Nu kommer in i draften. 5, 4, 3, 2, 1, 2. Nu är det safe. Nu kommer in. Du har draften där. Så kicka till en gång till, en gång till, en gång till. Jo då, kom igen, 10 sekunder kvar. 9, 8, 6, 5. Du hänger på, du får hjälp här med italienare. Det här är tåget fram nu. Du får en till som kommer fram och drar åt dig. En till kommer fram. 2 till där, de hänger du på ner för nu. Bra! Jag är på match. Japp. Jag kan inte. Nej men bra, vila. Vila lite. Vila. Och så lagom tryck nu. Lagom tryck. Så jäkla bra Mats. Det är så nära nu. Så jäkla grymt Mats. Aj, bra kört. Vila Mats om du inte orkar. Du har flera bakom dig som kommer fylla på bakom. Det är ett gäng bakom som kommer att hämta upp. Nej, det är lugnt. Det är så jäkla bra kört. Vilket krigare. Okej. Okay. Det är lugnt. Det är, nästa gång kommer du hänga med. Du är så jäkla grym. Jakobsson och andra tar det lugnt nu. Låt dem där sticka där framme. De har inte en chans att sticka ifrån. Härligt. Alla på match. Ja, jag förstår det. Jävlar vad grymt. När man inte har någonting mer att ge, då är det svårt. Du gjorde det så jäkla bra.
Jag kommer. Ja. Jag får kämpa på. Verkligen. Oh. Du, det kommer komma riktigt häftiga klungor bakom som du kan göra med mig. Så nu har du tid att återhämta dig. Använd det här. Du behöver inte ens hänga med de där två, utan du kan hänga med den stora klungan som kommer sen. Ja, jag försöker dig. Ja. Ja, det är bra anslag. Jag tackar. Ja. De är nu, just nu då Mats, så är de 25 sekunder bakom den stora klungan. Så ta det lugnt. Jag ser dem. Ja, ta det riktigt, riktigt lugnt så kan du åka med dem ner för istället. Ja, men, jag sa piano. Ja, gör det. Men testa att gå i mute lite på Discord. För att, det sänder ut från din mikrofon hela tiden. Så om du vill prata så... Men... Ja, Mats. Ja, jag gör det. Gör det sen. Bra, nu hörni. Nu är det nedför för första klungan. Och titta på hastighetsmätaren vart eftersom vi kommer runt hörnet här nu. Här kan vi börja gå ner i supertakt nu. Om ni slutar trampa nu så går ni ner i supertakt direkt sådär, ja. Snyggt hörni. Ner i supertakt. Vila, vila. Och så sluta trampa även i kurvan. Även om avataren går upp så sluta trampa. Trampa inte i första klungan. För att ni går ner i supertakt mycket snabbare då istället. Snyggt. Och så låter ni de andra jobba liksom. Och ni bara vila, vila, vila. Ta någonting att dricka. Andas ut. Fy fan vad grym man är. Sitt med bara. Bra. Härligt. Westerlund. Jakobsson. Lagom tryck. 100 watt över bron. 100 watt. Bara så att man har något tryck i avataren. Mycket bra. Härligt. Bra. Härligt. Bra Nilsson. Du kan vila nu verkligen. Bra jobbat Lundberg, snyggt. Vila, vila, vila. Bra Jakobsson. Härligt. Passa på att vila nu ordentligt. Man kan sitta och vara irriterad på att det är åkare med eller italienare som är med här och drar upp tempot. Men man får bra vila här nu. Så passa på att vila istället. Var med och, i det ni kan påverka. Såja, bra hörni. Då går vi upp för då märker ni själva att det är liksom fortfarande läge att ta draft. Riktigt, riktigt bra kört. Draft med 22, 23. Vad sa du? Hur många har vi i klungan? 20. Ja, jag ska kolla exakt. Du ska få exakt hur många det är. 24 stycken i klungan. Så 24 stycken i klungan och... Det är italienaren Oliveiro som ligger sist där. Han kör med gul svart tröja just nu på 24 plats. Så 24 stycken i första klungan. Jag går in och kollar på Swift Power. Så ska ni få där också hur många det är i tätklungan just nu då. Det är 3 ABB. Ja, ja precis. Ska se här. Det där. Så... Ja, 24 stycken i tätklungan är det. Ja, 23, förlåt. Ja, jag är precis. Grymt. Då, då är det bara en som inte är med på. Men det tyckte jag nästan, undrar om inte det är den andra italienaren som inte är med på Swift Power. Eller om man... Nej, han är med. Flyt med i klungan nu hörni. Nu märker ni hur mycket lättare det går i klungan och mindre storlek på klungan. Mm.
Ja, det är flera som har snittat 3,7 watt per kilo på Andreas Karlberg. Nej, men det är bra. Vi kommer ha några som blir diskade här. David De Leon är ju precis. Han verkar ju till och med en proffsåkare, så det är ju helt sjukt. Jag vet inte vad han håller på med. Men då har vi 3,6-3,7. Det är några som kommer bli diskade helt klart. Men av de svenskarna då som vi ska hålla lite koll på, så ska se här. Där. Nej, där, där. Johan Wernhede verkar vara en stark spurtare. Han ska vi hålla lite koll på. Och bra, sitt med bara över krönet. Ingen, inte för mycket stress nu, hörrni. Bra, det är så bra om man är långt bak i klungan när man åker nedför. Vila, vila, vila. Titta på hastighetsmätaren. Vart eftersom det går snabbare och snabbare så kan ni slå av på takten mer och mer. Ni bara flyter med. Vila, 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 vila. Och sen när ni är längst ner så kan ni börja trampa 100 watt eller 150 watt. Bara för att ha lite tryck i pedalen upp på bron. Lite lagom liksom. Det är ingen idé att komma för långt fram. Vila, vila, vila. Snyggt kört. Bra jobbat, SZ. Sitt med lugnt nu. Bra, Mats Nilsson, där har du ett stort gäng att åka med också. Riktigt bra, nu är ni redan inne i backen här. Så åk med det där gänget, Mats. Då vet du att du är en av de starkaste i det här gänget uppför. Avslutningen kommer alltså vara upp Hilly, kom reverse hållet. Och sen då att avsluta nedför och sen är det spurt. Så att det ska ni optimera. Mycket bra kört. Härligt jobbat. Såja, bra. Sitt med lugnt över krönet nu. Vila, passa på att vila lite till. Går det att sänka pulsen lite till så är det grymt bra. Ni vet vad som kommer hända här. De som går längst fram, de får ta all fartvind. Ni kan börja vila redan nu. Vila, vila nerför. Var chilliga. Riktigt, riktigt bra. Hörrni, verkligen tid att ta lite energi och dricka nu. Energi och dricka. Vila, vila nerför här. Det är fortfarande brant nerför. Och snart så går vi in i en kurva med en uppförstigning. Och då kan man möta med lite tryck i pedalerna. Men man bara lugnt och fint så man flyter med i dynamiken här nu. Där är Jakobsson. Lite lagom. Behöver inte trycka för mycket. Det räcker. Det är som fördröjning i Zwift så att du får sån fart med dig liksom. Du ligger så bra där. Jättebra. Snyggt. Riktigt bra muskler idag. Diamantben, hörrni. Nu ska vi spöa skiten ur massa andra svenskar här. Tagga till nu. Ni är riktigt, riktigt bra på det här. Bra Lundberg. Bra Jakobsson. Västerlund. Mycket bra. Så vart eftersom
lutningen ökar här nu. Det går upp från 1% till 2%. Då flyter vi med upp för. Och låt konkurrenterna gå upp och dra. Det är många utländska som går upp och drar. Ni sitter med i den draften som blir bakom andra svenska konkurrenter. Riktigt, riktigt bra. Flyt med andra svenska konkurrenter. Och så skruvar vi upp tempot och så gör vi en bra backe nu. Riktigt bra, hörrni. Och ni behöver inte tokstressa ihjäl er nu, utan nu kör vi på. Jämnt och bra tryck. Jämnt och bra tryck så vi inte gör någon dumma misstag och bränner oss totalt. Utan bra tryck här nu när det blir som brantat, men inte för hårt. Härligt! Bra jobbat, Lundberg. Bra, Jakobsson. Så ja, bra. Framåt, framåt. Det är inte långt kvar på backen nu, så häng med nu. 25 sekunder. Snart bara 20 sekunder kvar. Riktigt, riktigt bra. Härligt. Vi jobbar över krönet och så fortsätter vi med lagom tryck. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bra. Över krönet. Det räcker. Och så sitter man i draften på de ryggarna man har. Och sen så tar man fart lite till upp för det här nu. Lite, lite till tryck upp för det här bara. Så man hänger med så att det inte blir någon risk, så man inte råkar fastna. Bra, Jakobsson. Härligt, Jakobsson. Kom igen nu, jag räknar ner åt dig. Fortsätt framåt. 5, 4, 3, 2, 1. Bra, där är du safe. Så häng med i den klungan här nu. Så bra. Flyt med nu. Riktigt, riktigt bra. Lås dig på några ryggar där. Du har, om du har 5 meter så stannar du på ryggen på dem. Annars så låter du någon konkurrent gå upp och dra. Bra, låt konkurrenten gå fram och dra. Det räcker, det räcker, det räcker. Så, du har bra draft där. Jämnt och bra tryck, jämnt och bra tryck. Så ska du snart få vila. Bra, Jakobsson. Fortsätt i 10 sekunder till. 10 sekunder till så ska du få vila. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan du skruva ner tempot. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Mycket bra kör. Så ja, vila, vila. Lagom tryck i kurvan. Lagom tryck i kurvan. Nu vi tar uppförsbacken här. Riktigt, riktigt bra. Häng på bara fram. Nu kör vi. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ja, det räcker. Du är safe, Jakobsson. Du är safe. Vila, vila, vila där. Ryggarna på dem. Ta ryggarna där och häng med framåt. Snyggt. Du har så bra draft. Så bra draft. 5 sekunders tryck till nu bara upp här. Bra. 5, 4. Ja, det räcker. Du har, behöver inte trycka så hårt. Mycket bra. Hellre lite jämnare tryck bara när det är så här små knixar. Jättebra kört. Vila, vila, vila. Låt konkurrenterna gå fram. Ingen panik. Låt konkurrenterna dra upp tempot. Gör ingenting. Alltså ligg bakom fjärde, femte hjul. Alla kommer tryckas ihop. De som har stuckit är inte med i era. Det är två, en fransman och en italienare. De är inte med i tävlingen. Lägg er gärna långt bak i den här klungan och vila. Vila, vila, vila nu hörni. Nu ska ni få vila. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila i tätlungan. Daniel, vila. Vila, Daniel. Bra. Bara jämnt, jämnt tryck på 200 watt. Liksom 250 watt för att liksom bara hänga med och låta några till gå förbi. Låt gärna, alltså det är så bra om några sticker iväg lite, för då kommer de att bli inhämtade med sån jävla fart sen, så att det är bara bra om de bränner sig och tror att de kan göra någonting. Vila nu. Bra, Jakobsson, tryck på lite till bara så att du är safe i suget nu över krönet. Och sen vilar du om 3, 2, 1, 0. Nu kan ni gå ner supertack. Sluta trampa. Bra. Vila, vila, vila. Samma sak i kurvan. Fy fan vad grymma ni är, SZ. Nu ska ni lägga er långt bak i klungan hela tiden. Fast eftersom att ni är så grymma så kommer ni komma långt fram. Så vila, vila, vila. Det är skitsamma var ni hamnar nu någonstans. Vila, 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 vila. Allting handlar om att ligga bakom folk nu.
tills vi ska göra spurten. Och det finns inga som är bättre och har kört smartare än er. Ni är de absolut bästa. Så vila, vila, vila. Här trampar vi löjligt lite. 100 watt bara. 100 watt. Snyggt. Bara 100 watt eller något sånt där. Låt konkurrenterna gå förbi. Och bara flyt med på 200 watt. 200 watt. Var kyliga. Flyt med. Flyt med framåt. Och så kommer det tryckas ihop nu. Och ni ligger helt perfekt. Flyt med. Flyt med. Och så börjar vi spurta om 10, 9. Häng med där. Häng med framåt så ni får rygg. Bra. Häng med Jakobsson. Framåt Jakobsson. Bra, bra, bra. Inne och så bara bra, passera dem. Nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen nu. Hela vägen. Kom igen nu. Ni flyger förbi dem. Kom igen nu. Omkörningsfil hela vägen. Kom igen nu. Tryck till nu. Bra jobbat hela vägen. Omkörningsfilen hela vägen. Jajamän. Kom igen nu. Bra, fortsätt, fortsätt, fortsätt. Lundberg. Kom igen nu. Bra jobbat. Bra jobbat. Stark Westerlund, stark Lundberg, stark krigat där Jakobsson. Så när på grymt hörni. Alltså jag missar alltid spurterna. Jag är så dålig på det här. Helt sjukt. Ja, men det var fan, det var inte. Ja, det var svårt att se den när du tappade draften. Den är jobbig när man tappar draften. Ja, jag missar. Tack så jättemycket Karl för idag. Ja, oh, tack. Men grymt bra. Jag ska se. Jag tror Wikman tog mig. Ja, Wikman verkade vara före. Nu ska vi ta Mats Nilsson här då. Mats, låt några gå förbi bara så att du är lite kylig. För du vill ha bäst draft nu. Så avvakta lite till. Bara flyt med Mats. Och bara flyt med sådär. Ja, det ser jättebra ut. Du kan gå upp lite till bara för att ha momentum. Och så påbörjar vi spurten om 3, 2, 1, 0. Kom igen nu Mats! Nu kom kör igen vi nu. Mats! Kom igen nu. Tryck förbi allihopa! Kom igen nu! Platta dig bort den! Ner med all kraft nu! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Åh, vilken kross! Vilken kross Mats Nilsson! Dunderseger! Wow Mats Nilsson! Det där var den snyggaste spurten. Ingen hade en chans. Du körde så perfekt tajmat. Åh, tack Karl. Wow. Jag fick det där. Jag gör det mycket. Fy fan, jag tryckte. Jäklar, vilken spurt. Fantastiskt kul att se. Var den bästa? Var den bästa spurten jag gjort? Ja, du ska få se den på film sen, Mats. Då kan du bara vila, vila, vila. Vila, vila. Ja, det är jag, 24 man. Ja. Ja, men shit vad bra. Shit vad bra. Det är 15 på att säga en bättre fråga. Ja, men du ser jäkla bra. Och så nära på hängande. Ja, vad synd det. Satt. Ja, så bra. Men, jag hade en maxpuls på 172 där. Ja. Och jag har 176. Ja. Så man hade inte med dig. Nej, jag förstår. Nej, det var, du satt med riktigt, riktigt bra. Men sen är det ju, det var många som spökade till det. Det var sina A-åkare och B-åkare som förstörde lite. Men ni satt med så jäkla bra. Vilken spurt. Vilken spurt. Ja. Ja. Det är ju jävla nytta att du sitter där för att lära mig att spara lite grann på kraften. Den där. Jag är slarvig på annars. Ja, det var riktigt häftigt att se. Åh, det är bra Daniel och Joakim, ni lär ju täten, härligt. Det gick jättebra. Ja, det är skitbra, det är roligt, så fan. Ja, så jävla grymma är ni. Alltså, blir man lite peppar när en som sitter och snackar med en också, men vill inte vika sig. Nej, det var... Det är alltså grymt härligt att få lite sparring och lite påminnelser om och slappna av också. Ja. Ja, det var kanon, bra initiativ Karl. Du gick in och hjälpte till. Jag har inte varit med om det innan, så det var riktigt roligt. Ja, det var
Det är alltså så bra kört och ni kör verkligen tekniskt bäst av alla. Och Mats, bara lite till vila emellanåt så kommer du sitta med nästa gång. Du kommer sitta med. Ja, det blir bättre och bättre. Ja, verkligen. Och fatta vad bra träning det här var. Det här var ju grymt bra. Ja. Det är bara Mats, alltså det, vi pratar om någon sekund bara orka hänga med över typ krönet. Ja. Så man ser, ja. Alltså det är så lite som krävs. Att, jag var inte med om 5-7 meter kvar, men då låg jag på 172 maxpuls. Sen så kommer stigningen igen, men jag var ju nästan i kapp där. Ja. Ja, men det är rätt dåligt. Jag kommer närmare, hänger mig längre och längre. Ja, nu ska vi ta emot Wiklund där också. Grymt Wiklund, det är bra. Du får fulköra lite med mot Fridén här. Låt han gå förbi eller ligg med och sen så bestämmer du dig. Du äger sprinten. Jag kan räkna ner åt dig om du vill köra på en jämn. Då kör vi om 3, 2, 1, 0. Kom igen nu Wiklund, nu lämnar du honom bakom dig. Nu kör vi Wiklund, kom igen nu Wiklund. Jajamän, kom igen nu, hela vägen. 10, 9, oj, oj, oj. 7, 6, 5, 4. Vilken kross Wiklund. 3, 2, 1, 0. Wow Wiklund. Snyggt. Grymt Wiklund. Det där var en, det gäller att äga spurten och bara bestämma sig för ett visst klockslag då man bara kör. Snyggt. Nu kommer Hellman också. Henry Hellman, 9-åringen. Han kommer bakifrån. Ska vi se om han kan nypa till i spurten här. Våran yngsta meter. 9 år. Han kör. Ska se om han kommer in i målet. Han glider bra med. Härligt jobbat. Häftigt att se. Det är imponerande att hänga med så pass som det är. Han blir av basuppgiften. Ja. Ja, verkligen. Här kommer... Ja, det är jävla. Nu har vi Sundqvist på väg in mot mål också. Ska vi se. Bennett Sundqvist. Han njuter verkligen nedför. Han vila nedför. Det är underbart. Snyggt. Bra, Benny. Eller Bennett. Just det. Ja, vilket gäng ni är. Och vad häftigt att det var. Han var tuff, han som vann där. Han var precis före David. Eller Daniel. Jag är lite surt där. Men det är svårt att tajma spurten. Men man måste ha suget. Och så komma bakifrån. Men alltså... Jocke Jakobsson har ju en vansinnig spurt. Alltså den kommer ju komma, den där, alltså Jocke, han kommer att tajma väl spurter och Mats också. Och alla ni har ju kört så otroligt bra spurter. Om ni tajmar dem ännu lite bättre så kommer konkurrenterna inte ha en chans. Ja, jag tajmade så bra och gjorde det, tack för dig. Det gick jättebra. Ja, du ska få se på inspelningen sen. Det var en av de bäst tajmade spurterna jag sett, Mats. Riktigt bra. Ja, jag ska titta på det sen i efterhand. Ja. Jag börjar ladda upp alldeles strax. Jag ska bara ta in mål några till C-åkare här. Riktigt bra. Det var häftigt. Ja, jag ska titta på sänken och ska titta på lite handboll på TV. Ja, gör det. Ja, tack för all hjälp idag. Jättebra. Ja, grymt. Bra kört SZ. Nu tar jag mål Bennett här också. Nu är Bennett i mål. Grymt. Härligt hörni, high five. Tusen tack Karl. Ja, varsågod. Grymt. Även om man inte går med i täten så är det så jävla bra med påminnelser om ligga bakom hela tiden. Ja, bra Johan. Det är så jävla skillnad. Ja, men verkligen. Och shit vilken spurt du brände av också. Alltså han svarade faktiskt, han försökte svara när du stack. Men då hade du redan 3 sekunders liksom försprång på att du bestämde dig. Och den fördröjningen hann han aldrig komma i kapp bakom. Så att det gjorde du jättebra, Johan. Ja, jag hade 0,03% kvar igen. Ja, men alltså, ja, det finns, tusen tack. Ja, så jäkla grymt. Härligt, Johan. Jättebra. Tja. Hej då, tja. Det var grymt, fy fan. Men det gick lite tidigare, men jag hade inte. Han var bättre, han. Andreas eller vad han heter. Ja, han var ju, vi ringade in honom som en otroligt stark spurtare. Jag menar 13,6 watt per kilo i
Och han väger 70 kilo. Man fattar inte riktigt. Men han måste... vi får se. Jag tror att... Så, ja, vi får se. Vi får se sen om det blir någon DQ på någon. Men otroligt. Ja, det var ju någon annan. Men han tyckte det kändes fair. Alltså, det var inga konstigheter, tror jag. Så att... Nej. Nej, nej, men alltså det var ju grymt bra. Det handlar ju om totalen liksom också. Det är bara att sitta med så bra som möjligt. Och verkligen grymt bra kört. Jag ska... för vi har ju alla vi. Det är ju jag, Johan, Martin och Joakim. Sen kommer ju, vad heter, är det Marcus han heter? Puncher. Ja, ja precis. Marcus, han har ju gift sig. Jag har glömt bort... efternamnet. Det som är fördelen här när han går in, bara han inte får något DQ då, för han knuffar ju, han tar ju poäng för Martin som ligger två efter mig, så det är ju en fördel för mig att han är där. Ja, ska se vad han landade på för snitt. 3,3 ser jag här nu, men så han behöver inte gått över på 20 minuter. Nej, ska se här, där blir jag se. Ja, nu är resultaten officiella också. Ja, men Martin ligger tvåa efter mig i totalen. Och det är bra, då blir han som... Då tar ju Marcus poäng från. Mm. Det är bra för min del. Jag har ju en liten plan här. Hade jag kunnat säkra typ på 8 deltävlingar här sen i midweek om jag kan gå McDonald's där. Ja. Så tänkte jag börja racea i B oavsett om jag går upp eller inte. Så jag har just en liten egen plan där. Ja. Men vill du tvåla dit en jävla McDonald's på midweek? Ja, det är alltid gött att ha någon huvudkonkurrent man kan göra. Han är ju riktig sandbagger, den där rackan där. Så han har en bast i luckan där. Ja, grymt. Men det är bra, siktet är inställt. Får se nu. Andreas Wikman etta, Daniel Lundberg tvåa, Johan Westerlund trea, Marcus fyra, Martin Blomberg femma, Joakim Jakobsson sexa. Ja, det var ju försmädligt på den där spurten alltså. För alltså Joakims spurt var helt brutal. Men han hade tappade draften innan. Så att jag ropade väl lite vila och sådär. Men det är klart att man får ju inte tappa draften. Han var lite bitter för det. Han körde riktigt bra förra veckan också där. Så Martin också. Martin var grym i spurten. Ja. Men jag tror att de kommer, och hjälper man och coachar så här så kommer de på det där små grejen. Det är så lite som krävs. Så. Ja, men verkligen. Det... Och Westerlund, alla de här kör jäkligt bra i sätt att åka till där. Ja, men man märker det. För sen så ser man liksom när några A-åkare eller C-åkare eller B-åkare sticker iväg, så är det liksom inte ni som går upp och bryggar direkt. Utan det är några ZR-åkare som går fram och... Och ni kan ta ryggar på dem. Och det är väldigt viktigt alltså, att hålla det principiellt. Jag stänger av streamen nu. Grymt. Eller stream. Jag körde faktiskt en videoinspelning bara. Men den kommer upp i full HD om ett tag. Ja, bra kom. Vi hörs av här. Det gör vi. Hej. Yes, hej.